Efter stridigheterna mellan palestinier och israeler nu i november så har livet blivit svårare för många judar som bor i Malmö. SVTs Agenda har träffat Evelyn som upplever dagliga trakasserier och till och med dödshot. Hon vill därför inte visa hela sitt ansikte i tv. Ja, det kan komma från småbarn till gamla gubbar som kastar sten i skallen på mig. Och kallar mig jävla judehora. Evelyn har bott i Rosengård i Malmö i 10 år. De fula orden hade hon nästan hunnit vänja sig vid. Men den senaste månaden har hon börjat bli rädd. Som förra veckan när hon blivit kallad judehora av en liten pojke. Och hans pappa stod 2-3 meter ifrån. Och stirrade på mig med sånt hat. Och sa att jag och mina vänner kommer att kniva dig. Förra året anmäldes 79 hatbrott med antisemitisk bakgrund i Malmö. Och räknat per 100 000 invånare är det betydligt vanligare än i Stockholm och Göteborg. Enligt Evelyn är det folk med bakgrund i Mellanöstern som trakasserar henne. Och det blev värre sedan stridigheter bröt ut mellan israeler och palestinier nu i november. Vad har jag med Israel att göra? Jag är jude. Judinna. Men jag har liksom inte, alltså jag är inte Netanyahu. Palestinien Aladin Al-Qut jobbar för samförstånd mellan judar och muslimer i Malmö. Och han säger att det kan vara svårt att förklara för någon som vuxit upp i ett palestinskt flyktingläger att Malmös judar inte kan ta ansvar för Israels politik. Det är inte lätt visst, men eftersom man sa, vi predikar till exempel i våra fredagsböner ofta liksom, säger vi liksom att det är stor skillnad. I våra förebild är profeten Muhammad s.a.w. fred över honom. Och så har han levt med judar i Medina då, så det var inget problem med, vi säger att judismen är en religion och inte en nation. Alltså.